Fan, Mattias, du har ju rakat av mustaschen. Ja, visst, det är allt. Mm. Har ryckt. Nu är du helt... Du är ju... Ja, jag har ju varit lite så här jobba hemma skäggig här. Jag förstår inte vad du menar. Vad menar du med det? Mm. Jeroen, nu jobbar du alltid hemma. Ständigt detta hemmajobb. Ja, men precis. Nej, men det är stiligt. I like it. Tack. Det var länge sedan man såg hela fejan. Hej och välkommen till N3 Whisky, podden för dig som vill lära dig mer om whisky, destillerier, nördiga whiskyord eller veta mer om färg. Idag sitter vi här med David Tjeder. Hallå, hallå. Och Mattias Elofsson. Ja, men hej, hej. Och själv heter jag Jeroen Wolffers och nu åker vi, hörni. Och vi har en fråga som jag tror att vi måste besvara faktiskt. Varför heter podden En Trea Whisky? Ja, den tar du, Mattias. Ska jag ta den? Vi hade ju en mängd olika förslag på vad den här podden skulle heta. Det ena tramsigare än det andra. Jag förstår inte vad du menar. Nej, okej. Okay. Live in denial. Nej, men sen var det väl någon som kläckte att en trea whisky, det är ju liksom en lagom stor dram som man häller upp, alltså en liten glas whisky, 3 centiliter, det är lagom mycket. Vi är 3 som gör podden, så att så är det. Ja, en offset liksom. Ja, det behöver inte vara krångligare än så. En trea whisky. Jag går vidare med en helt annan fråga, en lite mer whisky-relaterad sak. För så här var det. Jag fick ju någon gång, jag minns inte när, av dig David, ett sample. Och det här, den heter Old Particular Grain from Cameron Bridge. Och när jag fortsatte läsa etiketten så var det liksom som att här har någon skrivit allvarligt fel. Den är alltså 25 år gammal och håller 60,6% alkohol. Good lord. Och då kände jag så här, vänta, Angels Share, avdunstar lite alkohol. Så vad hände med de här änglarna? Var de liksom redan packade? Var de franska och stejkade? Liksom? Vad hände här? Hur fan, alltså, kan en whisky vara 25 år och 60,6%? Vad händer då? Har de fyllt den med 100% i sprit? Nej, de har inte fyllt den med 100% sprit. Alltså det finns... Det finns 97. Ja, precis. Nej, men det finns en rad olika möjligheter här. När det gäller just den där virren då, om det är en grain whisky, så är det ju... De flesta fat när det gäller malt whisky, de fylls på en alkoholstyrka av 63,5. Uh-huh. Det är verkligen en fråga för en annan dag, för det kräver typ en hel utredning varför det har blivit så att man fyller på den styrkan, men det är i alla fall ett specialavsnitt. Ja, precis, fyllningsavsnittet som precis. Vi ska vänta. Verkligen så. Och grain whisky brukar man fylla på lite högre. Jag tror att det är 67 eller 68%, så det finns en tradition av att fylla på lite högre styrka då. Okej, men då har den alltså legat oss från 68, säger vi då, om man har tagit i, det var någon som var lite jävlig på jobbet, 69%, och sen känner jag 25 år. Vad hände? Ja, och då är det ju så här att den var någonstans i lagerhuset som ett givet fat ligger, spelar väldigt stor roll för hur mycket alkohol det tappar över tid. Så att om du har, och också vilket typ av lagerhus du har. Så om du har, säg att du har då ett jättestort lagerhus där faten står från liksom marknivå till 15 meter upp i luften. Mm. Då kan faten som ligger närmast marken, där är luften mycket, mycket, nu ska jag tänka så jag säger rätt här nu då. Vänta lite nu här. Kallare. Jag tänker på hur mycket fukt det är i luften. För att faten vill ju ha balans, va? Så att när det är varmt och torrt, då tappar faten mer alkohol. Och när det är kallt och blött, då tappar faten mer vatten. Okej. Okay. Så att du kan i ett och samma lagerhus så kan du ha då att faten som är längst ner på marknivå, de kan få mindre och mindre alkohol över tid, men faten som ligger högst upp, de kan du då fylla på 63,5%
och så går det 20 år och så är de faten på 60%. Okej. Okay. Det är inte det som har hänt här antagligen då? Ja, det är ovanligt i Skottland med de där riktigt, riktigt höga, väldigt varma. Det är inte ett särskilt hett land liksom. Så den har förmodligen fyllts på lite mer än 63,5 och sen så har den då inte legat i ett sånt här dunnage warehouse där man tappar mycket alkohol, utan i ett sånt lagerhus där de har stått högt helt enkelt, just det här fatet. Så det är liksom vattnet som har dunstat och alkoholen, ja, liksom blir kvar i... Precis, den har tappat relativt sett mer vatten då än alkohol. Mm. En liten off-topic här då, för att det finns ju en del indisk whisky som är liksom klar och god och färdig på så här 3 år och 2 dagar. Har det någonting med klimatet att göra där då? Ja, just det. Då har man med den här att ju varmare klimatet är som fatet ligger i, om man säger grovt sett då, ju varmare ju fortare går det. Mm. Och ju varmare desto mer sån här angels share då, änglarnas andel får man, så de tappar väldigt mycket mer vätska helt enkelt. Skottarna kommer ju alltid säga det bästa sättet att lagra whisky, det är i jämn och temperatur och lite kallt klimat. Som av en slump är det jämn temperatur och kallt klimat i Skottland. Just det, och sen i Indien så sitter de där och bara, okej, okay, vi har liksom 40 grader i våra lagerhus. Och då kommer de och säga, 97% luftfuktighet. Ja, men så här, det här är det absolut bästa för att göra whisky. Så att, men i princip så kan man säga att, nej, precis, ingen har rätt skulle jag säga. Men det blir färdigt väldigt mycket fortare när det är hett. Så är det ju. Och jag som verkligen trodde att de hade faktiskt skrivit fel på den här etiketten först, när vi öppnade och smakade på den, ska jag intyga att de hade nog faktiskt rätt. Mm. Det var gruvligt stark. Kompisen som jag bjöd sa väl någonting om nagellack remover och jag råkade väl också doppa näsan lite djupt i det där glaset. Men var den god? Alltså, ja, det var den väl helt okej. Okay. Den var liksom väldigt, väldigt mild i sina smaker. Det var verkligen ingen smakexplosion på något sätt. Så när man kom förbi den där väggen av alkohol liksom, så var den väldigt, väldigt mild och trevlig. Lite... Det där är ju också, ja precis, lite vanilj. Det där är ju också en single grain då. Grain whisky är ju mycket mildare och inte lika kraftig och sådär. Men en rolig grej med alkoholstyrka och whisky tycker jag är att du kan ha en whisky som är, vad var den där på? 60,6. Ja, du kan ha en whisky som är säg 7 år gammal på 60,6% och som är fruktansvärt spritig. Och sen har du en whisky som är 30 år och 60,6. Och den är inte alls lika spritig. Okay. Alltså det är bara så här, med ålder så har det kommit så mycket annat med i whiskyn. Jag antar att det är en kemisk grej. Liksom, att det är så här, den, precis samma alkoholstyrka är inte alls lika besvärande vid olika åldrar. Det är spännande. Fascinerande, ja. Ja, verkligen så. Ja. Coolt, så ja, men då fick jag svar på den. Då var det inte jag som hade blivit galen eller någon som hade skrivit fel på den här lappen. Nej. Det var verkligen så där. Men jag har ju lärt mig om Angels Share. Hallå. Det var inte rätt. Nej. You must unlearn what you have learned. Ja, men som så mycket annat så är det finns alltid liksom, men så kan det ibland vara så här. Just det. Det är lurigt. Just det. Nej, det var ju väldigt kul. Vad roligt. Mm. Det här för oss ju lite osökt in på nästa ämne som vi tänkte att vi skulle snacka om. Och det är frågan, är äldre whisky bättre? Hur långt är ett snöre? Ja, så här ungefär. Eller vadå? Alltså, finns det ett svar på det egentligen? David, du som vet. Ja, men jag tänkte först bolla tillbaka den lite till er. Lite fräckt sådär. Vad är er erfarenhet? Så jag har ju provat galet mycket mer och mer
verkligen provat. Vad tycker ni liksom att det brukar vara så här? Jag är ju tonnörden här i sammanhanget. Jo, men om er erfarenhet är så här att liksom, den här var 18 år, den här var verkligen bättre. Eller hur har ni, vad är era erfarenheter så bara? Ja, alltså... Jag har ju druckit en del whisky som är väldigt ung, som jag tycker är väldigt god. Sen är om den objektivt sett är bra eller dålig, det är liksom ointressant för min del. Det kan ju vara 4 år och smaka helt fantastiskt. Sen har jag ju smakat några antagligen hemma hos dig som är riktigt, riktigt gamla. Och de är ju bra på ett annat sätt, skulle jag vilja säga. För att det, liksom, det finns ju en komplexitet i alla smaker och liksom någonting annat som händer. Sen har jag faktiskt också smakat en del på mässor och sådär. Någon sån där riktigt gamla grejer som bara ja, var väl ja, men det var också god. Var väl okej. Sådär. Så inget speciellt. Nej, men jag håller med Mattias. Jag tror att merparten av den whisken som man kanske, som jag också har druckit, den är väl liksom så här standardbuteljerings liksom mellan 10-12, någonstans ditåt som de flesta verkar ha strävat efter. Men jag tycker det var jävligt häftigt att dricka liksom yngre grejer som är de är jävligt roliga på sitt sätt. Och ibland numera tycker jag man blir lite förvånad när man får prova, vad var det vi fick prova? Någon High Coast tror jag som var 3 år och 2 dagar var det så Mattias. Nej, men väldigt ung och ändå smakade väldigt, väldigt bra. Men det är klart att det kan bli andra saker som du säger med äldre whisky. Frågan är ju bara nästan gjord för att provocera lite grann. För att många tycker ju fortfarande så. Det är klart att man kan ha andakt liksom nästan över någonting som är gammalt. Ja, det finns ju någon sorts liksom så här romantisk bild av att den här gjordes då och det har gått så här många år sedan dess. Och de som buteljerar lever inte längre och bla bla bla. Sådär. Det blir mer en historia. Sen om det vad det har för påverkan av liksom drickupplevelsen, det är ju jättesubjektivt. Ja, för jag tycker den där är jätteklurig eftersom det finns ju inget givet svar, tycker inte jag heller, en sån här att man kan säga ja eller nej på den frågan. Och jag tycker precis som du sa Mattias att det är olika saker liksom som man får. Det är olika djur. Ja, precis. Och jag tror att om man skulle prova liksom 48-åringar och 40-25-åringar och så skulle man ge dem enbart till såna där människor som jag själv som sätter poäng och så skulle vi inte veta åldern. Alltså det skulle vara helt blint. Då tror jag liksom att de där äldre whiskyerna kommer förmodligen i snitt få högre snitt. De kommer få högre betyg generellt. Men därför att man tycker att det är häftigt med de här, när det som händer efter väldigt lång tid med det här, liksom att det är så många nyanser och grejer. Men det finns ju otroligt mycket gammal, dålig whisky. Och det finns otroligt mycket ung, svinbra whisky. Ja. Så att det är ju verkligen inget kvalitetstecken när det står liksom 25 eller... Det är också gränsen lite grann med så här, vad är gammal whisky? Är det vid 30? Ja, just det. Så. Men en fråga där är ändå, liksom, att har den yngre whisken blivit bättre på senaste åren? Att det liksom görs mer färdig whisky liksom, som är liksom 5-7 år. Jag tror man kan tänka sig så här att många av de destillerier som har börjat de senaste 10 åren, de har nog haft ofta, särskilt om det är Skottland, de har liksom haft konsulter som har varit där som har hjälpt dem att ta fram en sån sprit som ska mogna fort. Så det finns ju grejer man kan göra i produktionen och det finns specifika typer av fat man kan använda som gör att det liksom det kommer kännas som äldre än vad det är. Men sen om det är liksom bättre eller inte, alltså det finns ju människor som i princip säger att allting som destillerades före 1975 då var det liksom
då gjordes det bra. Ja, those were the days, liksom. Skeppets whisky, fan vilken... Ja, kanske inte just den. Är det whiskynördarnas motsvarighet? Det gjordes ingen bra musik efter 1969. Ja, precis. Och de är extremt kunniga och sitter ju dessutom på en typ av flaskor som, där vi andra kanske inte riktigt... Alltså, de kan ju skriva saker som så här, det här är ett typiskt uttryck för hur för fat från Ardbeg som fylldes 1974. Och man bara, vad kul för dig då som har provat 30 sådana whiskys. Liksom. Man är så här, det där kommer man ju aldrig ens få vidröra. Liksom. Mm. Så att det finns ju de som i princip säger, it's all gone to shit. Liksom. Alltså, allting var bättre förr. Men du, David... Ja. Var inte du på någon sån här skön provning nere i Göteborg eller Malmö, där var någon sån här samlare som skulle, men det finns en flaska kvar av den här och den är världens äldsta whisky eller någonting sånt där, världens dyraste, eller vad fan var det? Ja, jag fick vara med och prova en Mortlach som var 75 år gammal, och då snackar vi 75 år på fat. Inte att den buteljerades för länge sedan. Utan, och det är ju väl fortfarande den äldsta whisky som har buteljerats någonsin. Coolt. Men tog du is först och sen Coca-Cola? Eller hur? Precis. Jag hade min enda centiliter där. Det var direkt på med... inte för att det är fel att blanda whisky med Coca-Cola, men kanske inte just den då. Och du säger Boråsan, som vi säger i Borås. Kostar det något, eller? Ja, men med de där grejerna så blir det ju, de blir ju bara absurda. De är ju, jag brukar tänka på dem så att de är ju knappt whiskys. Det där var ju extremt liksom att de öppnade en sån. De är ju gjorda, alltså den där kostar väl en kvarts miljon eller något sånt där, den här flaskan. Alltså det är ju bara, det är inte liksom... Det är jag som höftar, men jag menar definitivt över 200 000. I den här världen liksom. Ja. Du, var den god då? Den var ju svingod. Den var faktiskt det. Damn. Men det säger någonting om alltså det var ju Gordon and MacPhail då som hade gett ut den där, en skotsk, väldigt välrenommerad, gammal, oberoende buteljerare. De hade ju haft koll på det där fatet i över 20 år liksom, och provat det då och så att de skulle inte ge ut något som inte var bra. Var ju fantastiskt. Men du, jag hugger på ett ord som du sa där. Du sa oberoende buteljerare. Vad är det? Oberoende buteljerare? Ja, alltså om man tänker så här att man är... Det brukar alltid bli just det exemplet. Säg att man är Diageo eller Pernod Ricard eller de här stora ägargrupperna som äger jättemånga destillerier. När de ger ut sin whisky... Alltså när du går och köper en Laphroaig 10 och det är det där vanliga klassiska Laphroaig-typsnittet då. När de ger ut en Lagavulin 16 och sådär. De kallas då för officiella buteljeringar. Så att när du går på och bara plockar någon slags standardflaska på systemet och det är singelmalt, då är ju sannolikheten 99,99% att du har plockat en officiell buteljering. Den är utgiven av de som äger destilleriet. Ja, okay. Ja, det måste ju vara det absolut vanligaste sättet. Det är absolut liksom vanligaste då. Och sen så finns det ju massa firmor då som köper på sig eller låter fylla fat med whisky som de har i sina egna lager. Och de där är då oberoende buteljerare. Så de kan ge ut en... Ja, kanske inte en Lagavulin, för de är så petiga med att man inte får skriva ut destillerinamnet. Men de kan ge ut då, som Gordon and MacPhail, de ger ut Springbank och Mortlach och allt vad de heter. Liksom. Springbank var ju återigen ett dåligt exempel, för jag tror inte de ger ut så mycket Springbank. Men, så att det står destillerinamnet nästan alltid på de där utgåvorna. Men det är inte de som äger destilleriet som ger ut whiskyn. Men ägarna är okej med det liksom? Ja, alltså allt fler ägare är mer och mer petiga.
Så att vissa destillerier är väldigt nogsamma. Alltså om man tittar nu till exempel, har Highland Park blivit jättenoga med det där. Så att det finns massa oberoende buteljerad whisky som är så här from an Orkney distillery. Ja, och det finns typ två, eller hur är det? Ja, precis. Det finns Highland Park att skapa då, liksom. Ah, okay. Glenmorangie och Glenfiddich är väl andra exempel på såna här, där det tror jag finns i princip nästan noll oberoende buteljeringar. Men de har aldrig velat sälja fat till liksom... Nej, precis. Andra människor. De vill stenhårt kontrollera varumärket. Men jättemånga andra destillerier, det där... Alltså, hela grejen växte ju fram genom någonting som heter brokers, alltså de som köpte och sålde fat mellan olika ägargrupper. Så först fanns det massa folk som satt på, de köpte, alltså ägargrupp A vill göra en blended whisky, men i den ingår det massor med whiskys från ägargrupp B. Uh-huh. Och ägargrupp B ger ut en blended whisky med massor med whisky från destillerier som ägs av ägargrupp A. Det där skapade en marknad för massa brokers som då köpte stora paket av fat och sen sålde vidare och bara köpte och sålde fat. Okej. Uh-huh. Och sen blev singelmalt liksom en stor grej och många av de där brokerfirmerna då var så här, hej, vi kan ju ge ut den här whiskyn själva. Ja, ja, just det. De satt på stora lager då. Ja, men precis. Och som vissa firmer som Gordon & McPhail har ju funnits och gett ut whisky. De har ju gett ut single malt åtminstone när kom Connoisseur's Choice-serien typ 1969 eller något sånt där. Så de var ju jättetidiga. Oh. Men själva firman är från 1895. Ah, ja. Så att... Är det sant? Oj, okej. Och sen finns det massor olika... Det finns jättestora firmer som är oberoende buteljerare. Och sen så finns det jättesmå som kanske ger ut två whisky om året. Liksom. Ja. Så att det är en enorm djungel när man väl letar sig utanför de här vanliga officiella buteljeringarna. Då finns det, jag menar, det måste finnas typ 1000 oberoende buteljerare. Oh, jävlar. Ja, och då är det frågan, liksom så här, hur får man tag på en bra oberoende buteljering? För det är ju knappast så att man kan stolpa iväg till Systembolaget och hitta liksom en, ja, oh, kolla, där är någon annan som heter utan Ardbeg eller whatever. Ja, alltså de brukar ju finnas i beställningssortimentet ändå. Alltså jättemycket, ah, okay. Jättemycket intressant whisky är ju, jag menar, inte så som att den som står på hyllorna är ointressant, men det finns ju ett enormt mycket större utbud om man bara tittar på hemsidan istället och kan tänka sig att tjå sig i 5 dagar liksom, med att just få det. Sin flaska. Och då finns det ju hur mycket som helst. Då kan du ju slå på ditt eget favoritdestilleri och sen så märker du att hoppsan, jag fick liksom 14 träffar. Och då kommer de inte vara allihopa liksom utgivna av ägargruppen. Okej. Okay. Nu gäller det lite grann att veta vad det är man ska leta efter också. Ja, många går ju på destillerier. Sen kan man ju gå på att man, om man har hållit på länge, då kan man ju kanske utveckla någon slags kärlek till den eller den buteljeraren. Ja. För det är ju ingen snack om saken. Liksom. De är ju olika bra. Ja. Och de har olika mycket kontakter och får olika mycket tillgång till fat och sådär. Ja, ja. Och sen kan det kan ju vara bland så här, supernördar att man bara, va? Tycker du Cadenheads är en bättre oberoende buteljerare än Adelphi? Och sen så, fight, fight, fight. Liksom. All right. Men hur är det? Är det väldigt mycket dyrare ofta med att... Alltså... De är ju oftare single cask-buteljeringar. Okay. Eller jättesmå blandningar av typ 2 fat. Så att de är väl generellt lite dyrare. Men inte sådär så att det måste bli galet. Mm. Men det är klart att om det är single cask så är det ju mer unikt. Ja, det och det är litet och begränsat och sådär. Så då kan det ju vara lite dyrare. Mm. Ja. Spännande. Det är kanske bara att provas. Nej, men det roliga för mig då, tycker jag, med det här, att det ger ju liksom, det ger ju helt andra uttryck för ett destilleri. Så att du liksom har druckit, om man säger, när vi började med whisky var det Laphroaig 10 och sen var flaskan slut och då köpte vi en Laphroaig 10 och sen så tog den slut och då köpte man en Laphroaig 10. Fantasin flödade liksom. Ja, men verkligen. Ja, men om man inte vet något mer än bara det, då kan man ju först gå till andra som är rökiga, men man kan ju också gå till liksom oberoende buteljeringar av Laphroaig. Och då kommer ju de smaka jätteolika. Man får liksom en annan
en annan bild än den officiella bilden liksom, av ett destilleri. Ja, men precis. Och de kan vara svinbra och de kan ju helt ärligt vara skitdåliga. Det är ju, ja, okay. Det är ju mer... folk brukar säga så här, all den intressanta whiskyn kommer från oberoende buteljerare. Så här, Jag tycker väl att det kan vara fantastiskt, men det kan också vara skitdåligt. Okay. Kanske inte från de här största firmerna, de har ju kontroll på sina grejer. Liksom. Men det finns definitivt en del usel, oberoende buteljerad whisky. Ja, okej. Okay. Spännande. Veckans ord. Och den här veckan så vill vi att David ska prata om Hogshead. Ja, det var svinigt. Det måste inget avsnitt utan lite gubbhumor från Goiron. Nej, herregud. Det är så gammalt. Ja, Hogshead. Det, eller som vi extra nördar säger, Hoggy. Oh, eller som förkortningsmänniskorna säger, HHD. Oh. Hogshead är en fattyp. Right. Och det är en, om man säger så här, barrel är det som bourbon lagras i. Det är fat på 200 liter. Mm. Sen finns det butts som är större, som är sherryfat på 500 liter. Mm. Och däremellan lägger sig Hogshead på 250 liter ungefär. Okej. Okay. Okay. Och de är antingen specialbyggda för att fyllas med sherry och användas som sherryfat. Så det finns sherry hogsheads. Eller så är de bourbon hogsheads. Och då är de att man har byggt om då. Man har tagit en bourbon barrel och sen så har man helt enkelt plockat isär den. Och sen lagt till några extra stavar och byggt nya fatbottnar till den. Och då med en ganska enkel... Mm, för att en barrel var 200 liter bara. Och så bara recappa. Ja, precis. En barrel är 200 liter. Och om du bygger om den, vilket går ganska raskt om man är en duktig tunnbindare, så kan du göra... Du kan liksom ha x antal barrels då och så kan du få hogsheads av dem. Och då kan du använda samma lageryta för får helt enkelt plats med mer sprit. Okay. Så att det är ett ekonomiskt, eller det var ett ekonomiskt smart sätt att göra. Tills för, nu vågar man ju aldrig ta gift på de här sakerna när det började ändras. Men i alla fall, definitivt för 20 år sedan och kanske också för 15-10 år sedan, då var ju hogsheads det vanligaste. Okay. Okay. Men sen blev det så dyrt då med, alltså tunnbindare, det hantverket där kostar mycket. Helt enkelt. Så att numera så är barrels vanligare faktiskt. Att man inte plockar isär dem överhuvudtaget när man skeppar dem från USA. Utan man tar dem hela och så fyller man bara på dem. Mm. Men så hogsheads är... Man kan inte veta att det är det ena eller det andra med sherry och bourbon. Men det är, så kan vara specialbyggda. Men det vanligaste åtminstone förr då var de här bourbon hogsheads. Gör det någonting för smaken? Det här med att det går att fylla mer sprit i. Ja, men det är precis som när vi pratade om det här med att det är varmt i Indien. Så funkar det som så att ju större fatet är, desto långsammare går det. Så att det blir lite klurigt det där, för man kan inte säga så här, du har en barrel och då har du 10 år. Och då är det precis samma sak som en hogshead i 13 år. Utan det blir olika stil på whisken, definitivt. Men det går, alltså mognaden går lite långsammare för att få tänka typ mängden sprit och mängden ek som spriten vidrör. Ja, precis. Jag skulle precis fråga det. Kan det ha med det att göra liksom, att det finns mer beröringsyta ett större fat? Tänk dig teoretiskt att du skulle göra ett jättetramsigt 200 liters fat som var 50 meter långt och jättesmalt. Du vet, bara som en plojgrej så här, jag har byggt det här crazy fatet. Då skulle ju änglarnas andel skulle bli väldigt hög för det första, men sen skulle ju spriten bli klar väldigt fort. Ja, så att det är väldigt mycket så. Precis, hur mycket ekyta man har. Så det är därför många nya destillerier, framförallt i Sverige, kör ju de här privatfaten de säljer till privatpersoner. De är ju alltid väldigt små. Ja. Så att man kan säga till någon, din whisky är redo på liksom 4 år,
Det är svårare att sälja in. Köp gärna. Vad snackar vi då? Är det 50 liters eller? Ja, alltså High Coast kör väl på 42 liters fat och Mackmyra kör traditionellt med 30 liters fat för de här, just när de säljer till privatpersoner då. Det är ju liksom en bag-in-box jämförelse. Ja, ja, men precis. Och då går det fortare. Alltså, det, en bag-in-barrel, väldigt speciellt. Precis så. Ja. Ja, men, och de är ju väldigt speciella och ovanliga. Alltså de är ovanliga i Skottland, sådana där väldigt små fat liksom. Ja. Men sen kommer Butts då, så var 500, sa du, eller? Finns det ännu större fat? Ja, alltså hur är det nu? Nu sätter du mig på pottan här. Det finns väl... Hur är det med punchen? Kan jag vara själv? Så det finns ju några som är... Ja, men Madeira-fat som heter Drum, de kan vara ännu större. Men de får inte vara större än 700 liter. Då, då det är olagligt att lagra whisky i fat som är större, alltså som kan ta mer än 700 liter. Så man har en kapacitet på mer än 700. Vet du vad? Det där kändes som en helt ny lag faktiskt skriven. Ganska, kanske förra året. Nej, det gör det faktiskt inte alls. Det känns som någonting från Hedenhös som de kom på att får inte vara större än 700 liter. För att då, precis. Jag är inne på samma sak, Mattias. Ja. Intressant. Hoxet alltså. Tack. Mm-hmm. Ja. Nu vet man ju lite mer. Man kan, får jag bara lägga till en grej bara för att, så att folk förstår att man slutar aldrig lära sig. Ja, kör. Det finns också såna här läskiga saker som Dump Hogshead, Remade Hogshead och Machine Hogshead. Men det är cirka 4 personer i Sverige som bryr sig om skillnaderna mellan de där olika sorternas Hogshead. Så att det tror jag vi bara väntar med. Ja, då har du nämnt det och så kan de 4 personerna, om de nu lyssnar på det här, skriva in eller höra av sig så kan vi ta den diskussionen. Ja, då. Precis. Då kan de få berätta mer. Ja, lysande. De här 4. Det blir ett härligt avsnitt. Och med det är vi inne på veckans destilleri. Och vi måste ju nästan be om ursäkt. Vi fuskade lite här förra gången, tror jag det var. Med att vi fick 5 minuter på dig och snacka destilleri. Det var ju helt åt pipan. Det ska ju vara 3, det är ju sen gammalt. Det är sen jättegammalt. Eller, sen hela tiden nästan. Sen 20 år tillbaka har vi sagt 3 minuter. Ja. Så jag vet inte vad som hände. Det blev fel, helt enkelt. Mattias, har du lust att trycka igång tidtagare ut och berätta för David vilket destilleri han faktiskt ska berätta om? Okej, David. Du ska berätta om destilleriet Kavalan. Du har 3 minuter från och med nu. Go, go, go! Go, go, go! Och han visar upp klockan här. Vi kör ju det här i coronatider så att vi för första gången spelar in ifrån varandra. Så att vi sitter i Google Hangout här så jag kan se den där klockan. Och där har redan 15 sekunder gått och nu måste jag berätta om Kavalan. Kavalan är på ett sätt att se det världens mest framgångsrika destilleri. Hur då? Jo, det är så galet ungt och så galet stort redan. Och säljer så fantastiskt bra. Jag kan tänka mig att Kavalan grundades typ 2005 kanske. Så det är jättenytt. Ligger i Taiwan och har redan kommit att bli ett av världens största maltdestillerier i termer av kapacitet. De gjorde någon sån här utbyggnation för några år sedan. Och nu kan inte jag i huvudet så här hur många pannor de har. Men liksom, de har ju... Precis. Det är ju det som är meningen lite med de här. Jag ska liksom inte hålla på och läsa på och ha full koll från början. Såklart. Men det är ett jättestort maltdestilleri. Och de har ju den här, apropå det här med hur fort saker och ting lagras. De har ju väldigt, väldigt varmt i Taiwan. Så det går ju undan liksom, med lagringen. Men det går ju bra också. Mm. Så vitt jag vet så har de fått massor med priser och grejer för bra och god whisky. De har fått massor med priser och de har vunnit... Alltså priser kan man alltid vinna, men de har vunnit även väldigt så här, hög prestige-nörd-priser.
Där det även är liksom inte bara såna här branschorganisationstävlingar. De är också väldigt häftiga för att de har det som kallas för core range, alltså standardutgivningen, alltså de vanligt tillgängliga flaskorna. Mm. De är vad jag vet det enda destilleriet som har single casks som del i sin core range. Så de här som heter Solist då. Mm. Det är ju single casks. Okay. Så att de har Solist Cherry, Solist Bourbon, Solist Vigno Barrico. Okay. Men det häftiga med dem är, tycker jag, som gör dem så intressanta är redan det att de är så vansinnigt framgångsrika och säljer så väldigt, väldigt mycket sprit redan. Efter så här få år i branschen. Så. Coolt. Men är det gott då? Alltså jag tycker att det är gott. Jag tycker kanske att folk tycker att det är ännu godare än vad jag tycker att det är. De är ofta fantastiska, men de är också väldigt, väldigt mycket fat, så att säga. Okay. Det är väldigt mycket faten som talar där. En sista grej. Nu är det 2 sekunder kvar. Det har också kallats för Yunchuan Distillery och King Car Distillery. Minsann. Men numera okay. säger man bara Kavalan. Bra i tid där, David. Även fast du flamsar bort 15 sekunder i början. Ja, ja. Ja. Jag måste då komma med en confession här, eftersom jag är lite grann det Göteborg i gänget här. Att, jag har ju alltid trott att Kavalan var finskt. Kavalan. Kallevala. Ja. Så kommer du här och drömmer till med Taiwan. Ja, ja. Du ser. Nej, men det är fler som lär sig. Det är inte bara våra lyssnare som lär sig saker här i podden. Alltså. Det är ju fantastiskt. Då får vi se till att prova den här finska whisky snart, Mattias. Det måste vara ett mission. Ja. Jag tror att, är det någon som har någonting att tillägga? Annars så tror jag att det här är avsnittet för idag. Ingenting. Vi ska dricka finsk whisky från Taiwan. Och sen får det vara bra. Det låter helt strålande. Absolut. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat. Ni hittar mer informationsnittet på m3whisky.se/4. Där kan ni också komma i kontakt med oss om ni vill mejla oss och ställa frågor, som bara allmänna okänningsord eller kanske ett litet turaro. Grabbar, säg hej då. Hej då. Vi ses. Hej.